Sandels. Sandels, han satt i Pardalaby, åt frukost i allsköns ro. Idag, ett slaget, blir striden ny. Det ska gälla vid Virta bro. Herr pastor, jag låtit kalla er hit. Um, var god, förälder en bit. Jag tänkt behålla er hos mig idag. dag. Det är så min önskan och plikt. Ni känner trakten här bättre än jag och kan ge mig notiser av vikt. Var trygg, vi skola ej lukta blod. Ett glas madeiran är god. Tuchkov har sänt mig ett vänligt bud att vår vapenvila är slut. Låt maten smaka er. Sås, min Gud. Då vi ätit, rider vi ut. Vi måste nöjas med vad vi får. Kanske ni befaller? Margot? Det kom ett bud. Ett ilbud kom. Den är bruten, vår konvention. Brusin har vänt med vår förpost om. Man hinner ej riva bron. Vårt ur var tolv och vi följde det. Men den ryska klockan är ett. Sandels, han satt och smorde sitt grås, åt friskt som om intet hänt. Försök, herr pastor, en dåb på gås, den äter man excellent. Det är Dolgor som bråskar igen. Ett glas till hans ära, min vän. Men budet talte. Herr general, får jag bringa tillbaka ett svar? Jo, säg Falander att bron är smal och att batterier han har. Han må hålla ut där en timme, en halv, Herr pastor, kotlett av kalv! Ilbudet for en sekund för lopp och en ryttare syntes igen. Som en blixt han sprängde till trappan upp. I ett språng var han nere på den. Hans yttre röjde en ung löjtnant. Det var Sandels adjutant. Han skyndade in i salen. Han stod för sin chef med lågande blick. Herr general, det har flutit strömmar av blod. Blod kostar vart ögonblick. Vår herr har mod, men den hade det mer på en halv mil närmare er. Sandels han såg på den komne förstrött. Bevars, ni är varm som en ung. Ni har säkert ridit er hungrig och trött. Kom, vila en stund. Var lugn. Man måste tänka på hunger och törst. Se här, Genever till först. Löjtnanten röjde. Vår kamp blir hård. Man forcerar med framgång bron. Vår förtrupp sviktar i Kauppila gård där den trycks av en hel bataljon. Armén är bestört, allt går på sin hals. Vad order ges? Vad befals? Jo, att ni sätter er vackert ned och får er kuvert i skick. Och sen ni fått den, så ät i fred. Och sen ni ätit, så drick. Och sen ni druckit, så ät en mer. Där har ni order, jag ber. Harm brann i den unga krigarens själ, av dess flammor hans öga sken. General, jag är skyldig er sanning. Nåväl, ni föraktas av hela armén. Hos varenda soldat den tanken jag fann, att ni är vår fegaste man. Sandes han fällde sin gaffel. Han teg, brast i i gapskratt ut. Ho, ho, ho. Hur var det, herre? Är Sandels feg? Säger man så? Åh, oh, ut! Min häst, låt sadla min edla bijou! Herr pastor, ni följer ej nu. Det var storm, det var brak, det var strid på den strand där den sandelska hären var ställd. I ett rökmoln svepte sig vatten och land och ur molnet blixtrade eld. Som av oskor dånade rymdens valv och den blodiga markens skalv. Där stod vid sitt bröstvärn Finlands tropp, såg trots sitt faran emot, men från rote till rote en viskning lopp, man hörde ett dämpat knot. Han är borta, han gömmer sig undan igen, generalen synes ej en. Men han syntes, han kom. Vid sitt främsta standard på redutten han stannade nu, och hans öga var lugnt och hans panna var klar, och han sken på sin edla besju och han satt orörlig med tub i sin hand och betraktade brygga och strand. Och han sågs på sin springare långt ifrån och som tusenders gällde hans fall och fördubblat hördes kanonernas dån från fientliga strandens vall och det ljöd kring hans gässa av kulor ett vin men han ändrade icke en min. Och den tappre falanden han röjde ej mer till sin chef på redutten han red. General, man har märkt er, man måttar på er, det gäller ett liv, rid ned! Ned, ned general, er fara är vår! Skrek stormande hela hans kor Sandels, han rörde sig ej från sin ort. Till sin överste talte han stolt. Är det frukten? Det skriker ert folk, så gjort. Om det sviktar idag dag, är det sålt. Men, vill han? ett försök! Var beredd till affär! På minuten är fienden här. Den ringa hop som vi Kauppila stod av tusen fiender tryckt, den hade kämpat med hjältemod, men den nalkades nu i flykt. Den han generalens batteri, den störtade honom förbi. Han rörde sig ej. Stolt röjde han kvar, som han suttit satt han nu, och hans öga var lugnt och hans panna var klar, och han sken på sin edla bijou, och han mätte den här som i segrande lopp mot hans eldar rusade upp. Och han såg den komma, den kom helt när, men på faran ej akt han gav, och han söktes av dödar från tusen gevär, men han tyckte sig veta därav. Han såg på sitt ur, han bidde sin tid, han satt som i djupaste frid. Men den kom, den minut som han väntat, och nu till sin överste sprängde han ned. Är det färdigt, ert folk? Är det likt, säger nu? Ska det veta att bryta ett led? Jag har låtit i stormande yvas. velan, Vräk undan dem nu som en man. Det var sagt, det var nog. Det behövde sig mer. Det blev fröjd, det blev jublande rop. Sexhundrade krigare stormade ner mot den trotsande fiendens op, och den vräktes tillbaka pluton för pluton tills den föll nedtrampad vid bron. Sandels han kom till sin här galopp, där vid stranden den segrande stod. Då hans vita besjo bland lederna lopp i sin snöglans purpurad med blod och generalen med tjusningens eld i sin själ glatt hälsade trupp och befäl då spordes sig mer ett smygande knot, en viskning bister och dov. Nej, ett jubel stormade honom emot, och jublet hördes hans lov, och det roptes av röster till tusende Hurra för vår tappra general!